Ja, vi kommer att fortsätta jobba efter manualen och spela en väldigt tempostark fotboll och det är en stor utmaning för svensk fotboll. Vi vill ju driva den här utvecklingen framåt och då måste man göra det långsamt. Det är alldeles för resultatfixerat i dagens fotboll så att det här är en process.